Vad var känslan när du kom hem då efter ett helt år i New York? Känslan var mycket bra. Kände att fick lite hemkänslor eller hem, inte att man har haft hemlängtan, men man kände var man kommer ifrån och vart man har hemma. Och alltid skönt att träffa familjen och ha träffat sitt skyddsnät eller kontakter, kamrater och vänner hemma igen. Du ville ha en utmaning och en liten kick när du stack till New York. Tycker du att det har blivit som du tänkte dig? Ja, det kan man säga att jag ville och tänkte och tyckte, och det har det absolut blivit. Det har blivit ungefär efter förväntningarna och ett äventyr som jag har lärt mig väldigt mycket av. Det här både med fotbollsutveckling och personlig utveckling är någonting som jag, personlig utveckling är alltid någonting som man strävar efter, och jag har växt på många, många plan, och New York är ju en stad med så många olika kulturer, och det har ju ett liv som man lär sig av att ta hand om sig själv. Och klart det är, man går på många smällar, men det är ändå att man får lära sig att ta hand om sig själv, och det är smällarna som gör att man blir den person man blir, och ett äventyr både på och utanför, absolut. Du tog ju plats direkt i Hasse Backes skapelse och har bara missat en 3-4 matcher väl. Och gjort 3 mål, fast egentligen 4, va? Eller hur var det? Precis, 4 mål, men det är en amerikan som nickar på tv-bilderna, säger de inte att jag styr in bollen, men det, ja, så är det. De får skydda sig själv. Hade det inte varit en amerikan så hade du fått det alltså? Förmodligen hade jag fått det, och ja, det är väl en 3 eller 4 mål kanske inte spelar så stor roll för mig som försvarare, men det är klart det är alltid kul att göra mål, och 4-5 mål brukar man göra per säsong, så ja, 3 denna gången i varje fall. Hur mycket plats tar du i laget? Vad har du för status? Känner du själv? Jag har väl kanske inte riktigt status som man hade i HIF på det sättet utanför, men jag känner att man är trygg i sig själv, och folk lyssnar på en när man pratar, och det är väl ett av de viktigare stegen som jag personligen, för att man ska känna att man är delaktig. Och när vi, det taktiska är man ju långt framme om man jämför många andra i den amerikanska ligan, och där har man väldigt mycket att säga till om. Utanför så har jag väl aldrig varit någon riktig clown som vill stå i centrum på det sättet, utan mer en strateg som hittar planerna för att vi ska ta oss till nästa steg. Och där känner jag att jag kan få gehör och bidra. Sen är det klart när man har stjärnspelare som Henry, då är det ju klart att det är de som står i centrum och det är deras ord som går många gånger först, men kan man hitta sina inflikar och trycka på det som är viktigt, så är jag snabb att göra det och försöka hitta de medlen för att vi ska kunna bli ett vinnande lag. Du skrev på ett 3-årskontrakt, du har 2 år kvar kan man säga. Hur mycket är det värt egentligen ett kontrakt i en liga som MLS? Kontrakten kan man väl säga är, om man säger det till spelarfacket och sådana här bitar, så har du ingen direkt försäkring att du har försäkring att du är i klubben, utan det är ligan som äger dig. Och känner klubben att du inte tillför på rätt sätt, så kan de trada bort dig eller byta bort dig mot diverse olika saker, mot andra spelare, mot pengar, mot, ja, det finns ju lönetak. Så därför är det viktigt att klubban håller sig inom där. Så det kan vara olika faktorer att du blir bortbytt, och så därför har du ingen direkt trygghet mer än att jag vet att jag har mitt kontrakt i 2 år till och jag vet vad jag får. Men det kan hända att jag blir bortbytt i början på nästa år, och då kan de säga till en på dagen att på kvällen väntar ett flyg för dig, och då är det bara att packa sina grejer och ta det flyget och försöka ordna sakerna efterhand. Så tryggheten så som du har här hemma med skyddsnät och den biten, det är en osäkerhet som spelare. Även om du spelar, vi hade några förra året som spelade från start, och annat, Dwayne Richards från Jamaica, jätteduktig spelare, men blev bortredad till Vancouver helt mitt under sommaren, och det är sådana osäkerhetsgrejer som visst det kan bidra, men du vet spelreglerna, och det, blir man bortbytt så blir man bortbytt, då får man göra det bästa av det. Vad är det bästa annars med att bo i en stad som New York? Fotbollsmässigt så är det ju att du har New York, eller själva Red Bull som är huvudaktörerna, är ju att det finns, det är bra resurser. De har bra funktioner utanför, mycket folk som kan hjälpa dig och stötta dig. Och du, många du kan rå, eller du har alltid någon du kan rådfråga som vet hur det fungerar. Om vi tar det personliga planet med att bo i New York eller utanför, är spontaniteten som man
levde med här i Sverige är på ett helt annat plan i New York. Där finns alltid någonting du kan göra. Du kan alltid ta dig in till Manhattan. Du kan alltid ta dig till någon aktivitet. Det är alltid någonting som händer. Det är ju, även om det är på dagen som här i Helsingborg kan det vara kanske lite dött på dagen ibland. Men där inne i New York så händer det alltid något på dagen. Sen får man överväga det gentemot hur mycket du kan göra utan att det ska personligen göra någonting mot fotbollen. För det är ändå jobbet som är nummer ett. Det är fotbollen du ska prestera. Och sen får du aktivera dig utanför för att kunna koppla ihop detta och kunna prestera på bäst sätt. Och det tycker jag väl har kunnat göra. Och New York är, ja, som sagt, en fantastisk stad att bo i. Och det finns många lockelser och där gäller det att prioritera. De som ser detta inslaget tänker, ska han aldrig ställa frågan om HIF? Så jag gör det. Kommer du spela där igen, tror du? Ja, det är som jag sagt innan, HIF i min klubb, och där är klart man alltid vill avsluta där. Sen får man ju se om det passar i tid och hur bra man är när man kommer tillbaka. Men det är ju alltid någonting jag vill göra igen. Och kontakt, prata med Jesper Jansson och sådär, så är de intresserade, så är alltid jag intresserad när det passar i tiden.